Hej, jag heter Kristoffer, jag kommer från Danmark. Jag är 20 år gammal och har jobbat nordjobb i Finland 2009 på ett vandrarhem i Åbo. Varför sökte du nordjobb och vilka var dina alternativ som länder? Alltså jag hade inget vanligt jobb hemma på sommaren och sen frågade jag en kompis och sen sa han, men du får titta på nordjobb och sen gjorde jag en anmälning och jag sökte alla länder. Hur reagerade du då du fick veta att du kom till Finland, som ändå är ett land som språkligt skiljer sig från Danmark? Nej, jag funderade inte så mycket över det. Jag tyckte nej, jag pratade lite svenska och sen med engelska, då kommer det gå bra. Och efter att du hunnit smälta då den här informationen, så vilka var dina förväntningar? Jag hann ju knappast smälta informationen. Jag skulle ju fara efter en vecka, men nej, jag tyckte nej, det kommer bli jättekul. Hur var ditt första intryck av Finland? Visste du någonting om landet eller om Åbo? Det var andra gången jag var i Finland, så jag hade varit i Helsingfors förut. Men jag tycker jättebra om Finland. Jag visste inte så där jättemycket om Åbo, att det var en gammal stad med en domkyrka, ingenting annat. Hur trivs du då på ditt nordjobb? Vilket är det bästa med jobbet? Nej, jag trivs såklart. Det bästa är väl man får möta så många från olika länder, från hela världen. Hur är det med språket på jobbet? Kan du kommunicera med dina arbetskamrater? Ja, de flesta pratar engelska och sen finns det väl tre som är svenskspråkiga. Har du medverkat i fritidsprogrammet? Att har du några allmänna tankar om fritidsprogrammet? Ja, jag har varit med på det mesta. Och jag tycker man ska göra så faktiskt. Jag tycker det är ett jättebra sätt att träffa andra när man jobbar. Har du träffat mycket folk? Ja, visst. Jättemånga jobb. Förutom då nordjobbare, hur är det med lokalbefolkning? Alltså när de har druckit lite grann då kommer de bli sociala, men och på jobbet såklart. Nå, hur har sommaren motsvarat dina förväntningar? Nej, men det är motsvarat helt säkert. Har du lärt dig något nytt och vilka erfarenheter har du fått? Ja, men jag har ju lärt sig lite finska. Men såklart jobberfarenheten, erfarenheten att bo inte hemma och att bo i ett annat land, såklart. Och kompisar, nya vänner. Ja. Nå, vad har varit det allra bästa med sommaren och med Finland och nordjobb förstås? Ja, jag tyckte det bästa var midsommar på den här ön i skärgården. Det var schysst. Har du några tips för framtida nordjobbare som kanske kommer till Finland? Ja, jag tycker de ska åka till Finland alltså, och söka nordjobb. För att jag tror nordjobb på ett, alltså det ger dig någon möjlighet som du kanske annars inte hade fått. Så att säga, man får se hur man kan bo i ett annat land i Norden och se hur enkelt det egentligen är. På det viset är nordjobb porten till Norden, kan man säga.